lika tung, för då hade man ändå en historia av skador bakom sig, och det, man visste att det kunde gå sönder igen, att det kanske varit operation då. Är du så pass bra snart så att du räknar med spel inom kort? Inte inom kort, men jag hoppas att efter nyår kunna spela igen. Okej, vi ska snacka mer om en stund, Janne. Men det spelas ju faktiskt 17 EM-kvalmatcher ute i Europa ikväll. Och här ska ni få en glimt ifrån matchen mellan Danmark och Belgien. Idrottsparken i Köpenhamn, och en oerhört viktig match för rödtröjade Danmark mot Belgien. Danmark fick oavgjort i sin första match mot Makedonien. Belgien slog Armenien. Farlig chans för Mark Strudal på passning från Brian Laudrup. Ja, Danmark ägde matchen de första 10 minuterna. Men här kommer Belgien i en kontring. En farlig sak. Gert Verheyen nickar, men Schmeichel räddar. Mikael Laudrup, nu professionell i Real Madrid, prövar med ett långskott. Utanför. Belgien har en ny målvakt ikväll. Bodar ersätter världens bästa målvakt, Predom, han som representerade Belgien i VM. Mikael Laudrup. Fortfarande 0-0 efter 30 minuters spel då detta hände. En sällsynt belgisk kontring. Framför mål finns Mark de Gruys. Och han, omarkerad av backen Thomas Helveg, nickar in 1-0 till Belgien bakom målvakten Schmeichel. I paus. Här ser vi danskarnas 1-1 mål igen. Kim Vilfort. Andra halvlek, 10 minuter gammal. Belgien i anfall. Och titta här. Weber får en jättechans, men en fantastiskt fin räddning av Schmeichel i målet. Och vi ser på reprisen att Weber, belgaren, inte är offside. Han springer i rätt ögonblick och ställer försvararen Mark Riepe. Sextiofemte minuten. Kim Vilfort har gått ut och in har John Faxe Jensen kommit. Och han ger Danmark ledningen med 2-1. Och 2-1 står det, ungefär 10 minuter kvar av matchen. Dansk ledning alltså. Idag var det kovändning uppe i Åre. Det blir nämligen världscuptävlingar där 17-18 februari. Det är sen Åre Invest, det bolag som äger större delen av liftbolaget, har sagt sig stötta evenemanget helt plötsligt. Ja, plötsligt och plötsligt. Det här är förstås ett beslut i precis rätt ögonblick, för ikväll anländer delegater ifrån Internationella olympiska kommittén för att kontrollera om Åre Östersund är ett bra OS-alternativ. Ja, mer fotboll, det är mycket sånt ikväll ska vi ha, och nu tror jag det handlar om Norge. Ullevål, Oslo, EM-match mellan Norge och Holland. Båda länderna vann sina första matcher, Norge mot Vitryssland och Holland mot Luxemburg. Vi kommer in i den 20:e minuten, det är holländsk hörna. Och det är 1-0 till Holland genom Brian Roy. En gång professionell i Foggia i Italien, i höst i engelska Nottingham. Och Holland leder alltså med 1-0. Andra halvlek har just börjat. Målet i repris och ett ganska stillastående norskt försvar. Torstvedt allt för ensam på mållinjen. Ja, där Schweiz och Sverige just nu spelar har Turkiet. Turkiet som överraskande på bortaplan tog en poäng, 2-2 mot Ungern för en tid sedan, vann ikväll över Island med hela 5-0. Ja, jag ska göra ett tillägg till telegrammet om Åre. 17-18 februari, TV-sporten sänder de alpina världscuptävlingarna i Åre i
februari. En nyhet som ni gillar förstås, som tycker om alpin skidåkning. Ja, det är dags nu för den andra halvleken i Bern. Här är Staffan Lindeborg tillbaka. Sändningen från EM-kvalmatchen sponsras av Telia och Cloetta Center. Välkomna tillbaka till Bankdorfstadion. Välkommen in Tommy Svensson. Det är strax dags för den andra halvleken. Den kan ju bara inte bli lika bra som den första. Det är väl inte möjligt. Låt oss hoppas i alla fall. För att det här är väl en av de mest underhållande halvlekarna vi har åtnjutit i kvalsammanhang. Och Schweiz har ju verkligen bidragit till detta också nu. Inte minst då på slutet. Fyra svenska avbytare har värmt upp. Och Kikilas Eriksson, målvakten. Henrik Larsson är en möjlig avbytare. Frågan är hur länge Dahlin orkar. Och frågan är också hur länge Tern orkar nu. Han gör comeback. Har ingen match i kroppen på 3 veckor. Var ju avstängd när Sverige besegrade Island med 1-0. Och vilade också ifrån landskampen dessförinnan. Den första efter VM. Matchen mot Litauen. 4-2 till Sverige. Inga byten heller i det schweiziska laget så här långt. Där är Türkelmaz naturligtvis kanske det första tänkbara alternativet om Roy Hodgson får för sig att göra något byte. Fortfarande varmt och behagligt här i Bern. Folk sitter alltjämt i tröjor. Det är en underbar fin fotbollskväll. Och till detta har jag naturligtvis underhållningen bidragit. Tänk om det har blivit 2-0 där när Dahlin lyfter bollen. Den stannade vid stolpen. Det finns lite grann svenska supporters här också, men de hörs inte. Det är fullsatt och det är mycket schweiz. Jaha, jag tror att Tommy har i stort sett bestämt sig för ett byte. Det inte händer någonting oförutsett och att vi kommer att få se Henrik Larsson så småningom. Men dessförinnan skulle vi gärna vilja se ett mål till och gärna då Dahlin. Som har varit så nära så många gånger. Tuff duell där mellan Patrik Andersson och Chapuis USA. Ja, det var Grassi, förlåt mig. Och så är det skott. Och det är ett bra skott av Jakin. Han har ett fruktansvärt skott. Nummer 6. Jakin, Murat Jakin. Grasshoppers, även han. Precis som vänsterbacken Tyler gör han sin andra landskamp. Det är alltså 2 stycken relativt nya, oerfarna spelare i det schweiziska laget, och anledningen är då att Regi, veteranen, har slutat och att Trentin, vänsterback i VM, är skadad. Skadade också Knop, och det är därför Grassi har kommit in. Tyle spelar fram till just Grassi. Patrik Andersson tar hjälp av Ravelli. Rolin attackerar bakifrån, svensk frispark. Dahlin rör sig fint, ut till höger. Och här i ryggen, men har bollen under kontroll. Rolin försök till att skifta spelet lite grann. Kanske lite fler skiftningar från vänster till höger och tvärtom vore bra. Chapuisa, Björklund stoppar. På mark, inkast. Det är Hottier. Så det är Jakin. Får fortsätta att pressa dem nu. Inte släppa fram dem. Oj, vad han skjuter Jakin. 2 skott. Och vi är inte ens 2 minuter in i andra halvlek. Murat Jakin. Det finns folk från Bayern München här ikväll. För att titta på just Jakin. Det här kommer att bli en stor spelare som Schweiz kommer att få nytta av framöver. Målskytte Norell till Hottiger. Kåmark, Rolin. Jag är rädd för att vi står inför ett byte.
Är det så illa så att Tern måste byta? Någonting har hänt med Tern. Tern är ganska långt ut på vänsterkanten utanför bild. Och Håkan Mill håller på att snabbt förbereda sig. Jag är rädd för att Tern måste gå ut. Sutter, se upp. Roland Nilsson. Jesper Blomqvist ställer upp bollen. Vad är det som har hänt med Tern? Han har ju haft ett par skadeproblem efter VM. Och senast var det ju en sträckning i Jönsken. Ja, det är Tern som ska ut och det är Mild som ska in. Det här var inte någon bra början för svensk vidkommande på den andra halvleken. Schwarz spelar bollen ut för att få det här bytet i stånd. Tern går ut. Tack för en fin insats i första halvlek. Och in kommer Mild. Lycka till nu. Låt oss se de kvaliteter du verkligen visade under VM-fotbollen. Då har vi alltså... Aj! Capuzza! Sutter! Ravelli! Vad fint han täckte Ravelli vid stolpen. Men vad snabbt Schweiz har kommit igenom. Och vad snabbt Schweiz har tagit hand om initiativet. Bästa räddningen nästan utav Ravelli hittills i matchen. Schweiz femte hörna kommer här. Chapuisa slår den. Slårsa. Jacken högt uppe. Då har vi situationen som Chapuisa bidrar till. Han tar sig förbi Kåmark. Lyfter bollen över mittbackarna till Sutter. Schweiz på nytt. Fin boll! Tur att Patrik Andersson var på den. Han försenade Chapuisas möjlighet. Sutter på nytt. Frispark Schweiz. Chapuisa ska ta hand om den också. Uppkommer här. Grassi finns där. Se upp med Jakin. Tyler. Grassi. Nickskarv. Dahlin. Rakt till Svarsa. Skottet i ryggen på Roland Nilsson. Fin brytning igen utav Roland. Det här skottet måste ha tagit ganska rejält. Jag tror han skulle tappa luften nästan. Dahlin spelar bollen till Sutter. Nu är svenskarna hårt pressade. Och ser en ful tackling utav Dahlin. Och det är en svensk varning på nytt. Jesper Blomqvist varnad. Och Dahlin varnad. Han går med dobbarna före men han träffar inte. Det är snarare avsikten som renderar i varning än förseelsen som sådan. Hottiger. Aj, aj, aj. Nu är det mycket Schweiz. Alldeles för mycket Schweiz. Ravelli. Kenneth Andersson. Då måste vi få lite arbetsro. Lugna ner spelet. Och Mild måste komma in i handlingarna här också nu. Och nu är vi rejält tillbaka pressade. Joakim Björklund. Jesper Lundqvist. Se upp i ryggen kommer en schweizare. Dahlin. Försök till skarvning. Mild satsar. Kommer för sent och springer rakt på jacken. Ottiger. Orell, målskytten. Få in bollen här trots att både Pontus Kåmark och Jesper Lundqvist försökte täcka. Och sen andra chans för schweizarna. Det blir för mycket andra chanser. Inspelet från Ottiger förbi Sutter. Nu är det Schweiz som vinner alla duellerna.
att det är väldigt ingripande. När han liksom inte får riktigt bollen under kontroll. Och sen släpper han ner den och tar upp den på nytt. Under matchens 31 spelminuter så vann ju svenskarna flertalet av duellerna. Men nu har vi tappat aggressiviteten. Dahlin. Frispark. Schweizarna driver upp tempot nu också. Ottinger, rakt på Blomqvist. Chapuisat. Snabb vändning. Kormak följer med. Det gör han rätt i. Man kommer inte åt honom. Man kommer skottet. Här kommer skottet. Oj, oj, oj. I stolpen via en sväll. Tyler. Roland Nilsson till inkast. Vilken stolpträff. Och vad snabbt det gick. Han springer sig loss från Kormark. Skottet via Patrik Anderssons knä i stolpen. Det var tur det. Jag tror inte Ravelli hade hunnit ut i sin högra stolpe. Och Sverige varit över halva plan efter halvtid. Nu. Oj, vilken match det här har blivit. Chapuisa. Svarsa. Sutter är spelbar. Stora ytor nu. Sutter. Ravelli. Nej. Nu krävs det att någon av svenskarna tar tag i det. Och lugna ner det. Det krävs ledaregenskaper typ Terns nu. På plan. Jag ser att Tommy Svensson är uppe här nu och manar på. Nu måste vi lugna ner det hela. Och få igång våra spel. Schwarz försöker. Det är frispark. Ja, det är rätt. Måste vi flytta upp laget här. Schwarz vill att man rör på sig. Nu måste han stå frisparken. Annars så blir det en avblåsning för spelsabotage. Han står en rakt på Sutter. Svarsa lyfter upp den. Joakim Björklund. Det är inte offside. Både Dahlin och Kenneth Andersson fanns där framme. Stefan Schwarz. Är det fler schweizare på mittfältet eller svenskar? Så får Schwarz en frispark. Ja, det är bra, Stefan. Ut till Kåmark. Tillbaka till Schwarz. Där ute finns yta. Roda Nilsson, Brolin. Mild, bra till Brolin. Se om Thomas kan prestera en löpning inåt nu. Ja, det är bra. Fram till Dahlin. Klacka till Brolin. Spelar så, ja. Det är utsökt. Bra svenskt anfall. Snabbt svenskt anfall. Brolin och Dahlin. Får vi bara igång spelet här nu lite grann. Så får vi nog ännu mer utrymme för kontringar. Nu när Schweiz trycker på. Kenneth Andersson. Brolin. Det är schysst. Ja, det är bra skott. Ändå inte riktigt superträffen där. Jag tror att Thomas också får gärna gå in lite mera i skeendet här nu mitt på plan och ta för sig. Defensivt ska han inte kanske lägga ner mer jobb än vad han normalt gör. Snarare är det väl så att Jesper Blomqvist här nu får ta ett visst ansvar bakåt. Så att inte schweizarna kommer i nummer ett överläge i allt för många anfall. Brolin, Roland Nilsson, Schwarz, Mild har flyttat upp. Dahlin, fin vändning till Kenneth Andersson. Där skulle Kenneth nästan hållit i bollen istället. Och själv gått.
Hansdotter. Fruktansvärda schweiziska pressen de första 10 minuterna har kommit av sig lite grann. Svorsa. Jakin. Tyler. Har vi plötsligt en spelbild som det ser ut under 30 minuter i början av matchen. Det känns skönt. Mark, Kenneth Andersson, Björklund. Den passningen är bra, den avser för Jesper Blomqvist. Han hinner. Han hotdygger emot sig, inte herr som han sprang ifrån i den första halvleken. Lite svårare att ta sig förbi hotdygger. Mill, Schwarz, Blomqvist igen, gärna in i banan. Försök att hitta lite vägspelsmöjligheter där. Roland Nilsson högt uppe, det är han som stressar Jakin där. Då är en man kort bakåt i backlinjen. Då kommer passningen mot vänster. Där finns Patrik. Tack och lov. Men där finns också Svorsa. Och där är Sutter. Andersson täcker skottet igen. Och ser offside på Chapuisa. Fast Sutter menar att det tog ju på en sväng. Patrik Andersson täcker väldigt mycket skott och framspelningar. Här har vi Dahlins framspelning. Till Brolin. Och här har vi Sotters skott via Patrik Andersson över Roland Nilsson till Chapuisa som alltså stod offside. Brolin, Mild, Jesper Blomqvist. Mot bortre stolpen till Kenneth Andersson. Dahlin måste komma onside och så är Brolin offside. Där lyckas schweizarna med sin taktik att göra en så kallad push-up. Flytta upp backlinjen så snabbt så att det blir en. I det här fallet 2 svenskar offside. Det hade ju 6 offside avblåsningar i den första halvleken. Mild. Sutter. Perfekt brytning. Roland Nilsson har stannat upp. Kommer tillbaka där. Mild bryter. På Patrik Andersson. Patrik oerhört stark. Så tappar Jesper bollen. Mild tar tillbaka den. På mark. Mot Alin. Bra nedtagning. Blomqvist. Fint bakåt till Kenneth Andersson. Ute till höger finns Brolin. Kenneth går i mitten, lyfter fram till Dahlin. Vilken framspelning! Nu då! Ja! Vilket mål! Andersson och Dahlin. Igen. Och nu är det Dahlin som gör sitt mål. Det som han var på väg att göra. Titta på framspelningen. Andersson, lyftning och en lyftning till. Över här. Mellan Hottiker. Och så perfekt träff den här gången. Vad skriver vi? Vi skriver 16:e minuten. Vi skriver 2-1 till Sverige. Vi skriver Dahlin. Assist. Andersson. Dahlins 21:a landslagsmål. Jag lutar mig tillbaka. Och jag noterar en lägre puls. Tack. Åh, vad skönt. Åh, vad snyggt. Martin Dahlin. Och vad tyst det blev. Nu hör man svenskarna på läktaren också. Vad trevligt att höra. Borrell. Det här målet kom psykologiskt viktigt och riktigt. Eller hur, Roy? Det kunde ha varit 2-1 i Schweiz. Så som hemmalaget började där. Och nu börjar Türkilmaz att värma upp. Türkilmaz. Proffs i Galatasaray. Och även Zubiat håller på att värma upp nu. Nu har Roy redan beslutat sig för att göra ett byte. Ganska snart förmodligen. Och Henrik Larsson har sitter still. Så Tommy Svensson funderar inte än så länge på något byte.
Han har ju redan gjort ett. Sutter, Tyler, högt upp. Roman Nilsson jagar tillbaka, kommer för sent. Här kommer bollen. Oh! För självmål! Och det är Jesper, den olycklige. Aj, aj, aj. Tylers inspelning tar på Jesper Blomqvist. Han försöker att spela den vidare, ut till en hörna. Han slår den i mål. Aj, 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 vad synd. Var det svenska ledningsmålet psykologiskt så kommer kvitteringen. Det är exakt rätt matchminut, direkt efter. Den gamla visan. När ett lag har gjort mål så är det extra sårbart bakåt. Han lider med Jesper Blomqvist. Jaha. Att man inte skulle få sitta och njuta längre än 2 minuter. Knappt det. Skottläge för Kenneth Andersson. Och kanske också för Svart. Bra skott! Dahlin då! Hinner du? Han kommer till rätt vän. Och så Jesper Blomqvist. Dahlin föll där i straffområdet. Står offside nu. Och har ont. Det såg lite egendomligt ut. Situationen där. När Dahlin kom. Tyvärr kom han felvänd. När Pascolo lämnade retur. På Schwarz fina frispark. Skottet går nästan genom muren. Pascolo tvingas till en enhandsräddning. Hade han inte styrt bollen åt höger utan åt vänster. Så hade Dahlin varit först på den. Schwarz är en av våra bästa frisparksskyttar. Här kommer Dahlin. Är någon på honom så är det Hottiger. Geiger slår den här bollen framför Dahlin. 20 minuter in i matchen nu. I andra halvlek. 2-2. Och Andersson nickar ner via Chapuisat till Roland Nilsson. Dahlin, bra! Lite för oss från här, och här tycker jag nog Dahlin skulle ha haft en frispark. Där såg det ut som om herr höll tag i honom. Herr är tvungen till sådana där grejer ibland, för han hinner inte med. Vi såg ju hur Jesper Blomqvist sprang ifrån honom. Här kommer Chapuisat. Brolin jobbar hem. Starkt utav Brolin.